Hej YouTube, Sudsky här igen. Ursäkta, hoppsan. Jag har fått en fråga på sms från min bästa kompis faktiskt. Hur det fungerar med character transfer. Och jag tänkte förklara det. Han undrade om allt följer med. Låt oss se här. Oj, hoppsan, nu vart det. Ja, som vi ser är alla mina bilar här. Mina pengar är med, 5,5 miljoner. Här har vi min Centorno. En jävusk snabb bil. Här har vi min första superbil jag köpte. Turismo R, så jäkla skön att köra. Fortfarande en av favoritbilarna. Första bilen jag köpte, en Grotti Garbinozari. Samma kompis som jag körde, som frågade hur det fungerar med jag hade problem med att hitta convertible. Jag ville köpa convertible. Så jag trodde att det här var hardtop, eller den riktiga bilen. Så att den såg ut så. Jag visste inte att man kunde fälla ner kabbe på den här. Så det var han som berättade det. Så den här är inte den bästa bilen att köra, men den är snygg. Och här har vi bland de snyggaste bilarna i spelet. Stinger GT. Tyvärr inte så bra att köra heller. Rätt så hopplös tycker jag egentligen. Men snygg är den. Här har vi gratisbilen. LG RH8. Ja, alla har väl en sån i sin garage. Men den här har jag målat i Halloween-färger. Eftersom Halloween-DLCn aldrig kom så fick jag skapa min egen Halloween. Och här har vi min Suzuki Hayabusa. Shih Tzu, bla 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 heter den i spelet. Min farbror har en sån här. Jag har provkört den en gång. Den är jättesnabb. Jättesnabb. Och den där bilen ska jag åka och sälja. Nu tar vi oss vidare till nästa garage. Häng med! Hoppsan. Ja. Så går det när man stöter på fel person. Ska vi se, vi lånar den här. En Karin Astropy. Jag har mitt andra garage. Jag ska se om jag lyckas ta mig dit överhuvudtaget. I first person. Mitt andra garage tror jag nere vid flygplatsen. Bredvid Los Santos Customs där nere. Jag köpte det garaget för att ha nära till flygplatsen. För då har man liksom närhet till helikopter och flygplan när man ska snabbt iväg. Fast man är ju aldrig i garaget som hemma. Eller det är inte som hemma, för där är man alltid ute i garaget. Ska vi se här, vi dundrar på. Så, nu är vi snart framme vid mitt garage. Jag brukar oftast stänga av radion när jag sitter och kör. Oj, se, man ska inte pilla på radion medan man kör. Det är då olyckorna händer. Okej,
vansinnigt snabb bil jag hittade. Karin Astropi, eller vad den heter. Här nere har vi mitt andra garage. I första garaget där är bara bilar som jag köpt. Jag har sparat 4 platser där för Heists del senare än kommer. Typ 2 veckor innan. Jag tror att det kommer 2 veckor innan DLC:n Heist kommer. Eller, vad säger jag? Innan PC-release kommer. Här har vi mitt andra garage. Här har vi bilar som jag har snott på gatan och gjort ordning. Benefactor Shafter. Eller Swashter. En cool bil att åka omkring och drifta med om jag hade kunnat det. Här har vi Imponte Phoenix. Den var blågul en gång i tiden. Men under jul Festive Update så målade om den och varit min julbil. En bil som alla borde ha i sitt garage. Sultan RS. Den är underbar. Helt underbar bil. Här har vi Sabre GT. Sabre Turbo. Tror den heter kanske. Så. Den är inte riktigt färdig än. Jag vet inte. Jag är inte nöjd med färgvalet. Så det ska vi ändra på. Här har vi Buffalo Bravado. Jag hade en period när jag skulle samla alla Buffalo Bravados i ett garage. Men jag tröttnade. Så jag behöll den här. Nöjd med färgen. Alltihopa. Och här har vi en av mina favoritbilar. Totalt värdelös att köra. Men så jävla cool. The Klasse Tornado. Så. Ner med suffletten. Ja, titta. Helt underbar bil. Här hade vi inga bilar. Det är plats för nästkommande projekt. 1-2 platser. Här har vi Bruffys nya favoritbil. Prairie Pollockan. Jag tycker den är skitcool. Jag har modded collar på den. Crew collar. Sen har vi Franklins Buffalo Bravado som ramlade över från single player till multiplayer en gång. Ja. Frida, hörde något? Så det var mitt andra garage. Tog bilen där inne. Nej, vi tar inte den. Vi tar Sabre GT. Har vi min Sabre GT. Sabre Turbo. Riktigt coolt. Jag förstår inte. Varför vill man ha tonade rutor? Man ser ju inte ett smack ut. Vi ska göra så här. Vi ska veva ner rutan. Sådär. Då gör vi så här istället. Går vi tillbaka. Så. Så pekar vi finger. Så, nu har vi vevat ner rutan. Där, titta. Ser man lite bättre. Jag är i och för sig inte på den sidan, men den kan jag inte veva ner. Musik.
Man ser bra i backspeglarna också, det tycker jag. Oj. Och på bredställ. Här uppe har jag ett annat garage. Där är mina... Wow! Mina projektbilar. Jag ska alltid ha lite projekt på helger och sånt. Om man inte har någonting att göra kan man gå ut och skruva lite i garaget. Så det är det här garaget är till för. Och sen är det nära till... Customs. Los Santos Customs, så kan man sälja bilar, samla bilar och sälja dem. Så har jag gjort för att tjäna. Hey, it's your dear friend Simeon. Give me a call sometime if you need some work. What kind of work? Handwork or what? Nej tack. Du är snuskgubbe. Så. Parkerar vi här utanför och så går vi in i projektgaraget. Då så, då börjar vi. Här är Maibatsu Penumbra. Den är väl klar egentligen, så att den ska flyttas över från det här garaget. Inte riktigt, det behövs lite extra. Här har vi Benefactor Shafter, en fyrdörrars bil. Om jag någonsin kommer att spela med min crew i Heists någon gång, får man hoppas att man kan spela där. Och här är min absoluta favoritbil just nu, Sentinel. BMW-kopian. Den sitter jag och kör konstant. Den här snodde jag nere från gangområdet på... Grove Street. Och så den här snodde jag borta vid hamnen. La till intaket här. Charger intaket. Det var allt. Det är mina garage. Tack för att ni tittade. Vad säger du, Rebecka? Nu är jag klar. Full version. Ja. Nej. Hur många nätter kommer man till då? Två. Ger du mig mitt kaffe så är du jättesnäll. Du kan tömma den här kaffemuggen som är där och så häller du på kaffet. Ja. Och vad står det att man ska göra då? Ja, hur står det då? What brings you in today? Better than when she came in, that's for sure. Att du kan ställa det. Tack, tack. Var allt kaffe? Vi ska måla om den först. Vad ska vara för färg på den här, Rebecka? Hjälp mig. Orange och svart. Orange och svart.